Nej, men varmt välkomna till Gegg Sweden adminfika. Det är jag och Kim som vanligt och vi försöker oss på ett lite nytt format där vi gör lite kortare och lite oftare kanske. Sådär. Man Yes, märker kan här vi räkna. skönt Kim hur bakgrunden teglet äter upp ens huvud lite. Ja, ibland emellanåt Ja. fastnar på något som är bakom. Nej, men bakgrunden är vald med omsorg. Allting är gjort. Vi har först förberett så bra som möjligt. Kim har utbildat mig lite här extra i hur hanteringen via vårt fantastiska StreamYard-konto ska fungera bra nu när vi delar skärm och så. Så jag tänkte börja med en liten godbit som jag har upptäckt i mitt jobb i Dals-Eds kommun, där vi försöker få folk att bli mer medvetna kring att se hur känsligt ett dokument är från början när man skapar det. Och numera så finns ju då etiketter i Drive. Så det tänkte vi visa lite hur man kan sätta upp och hur man kan tänka. Så då kör då så syns rätt saker här inne. Och Yes. jag skiftar min egen vy till rätt så att jag ser vad jag håller på med. Och du hojtar till Kim om det är någonting som blir fel. I will do my very best. Thank you. Den här funktionen finns ju inne i adminkonsolen under appar, vanliga kärntjänster i Google Workspace och Drive-dokument, etiketter. Som default är den inaktiverad. Jag har redan aktiverat den och tryckt på spara. Så då kan man då gå in på hantera etiketter. Och etiketter, Kim, det finns väl för fundamental också, eller? Utan Nej. etiketter plus. Nej, faktiskt inte på samma sätt. Lite skillnad på hur man kan använda dem. Som man ser här i själva inställningen så är det en liten lila flagga och där ska man alltid läsa för att se gäller detta för just den licenstyp som jag har. Och då står det tillåt användare att applicera etiketter och fält på filer och då är den hårdkodad till inaktivera etiketter. Så har man inte plus licenser skulle kunna vara standard. Det är lite osäkert. I de flesta fall när det står plus så gäller det också för standardlicenser. Men inte fundamentals i det här läget. Men utmaningen är ni admin i eran domän, gå in och titta under Drive, dokument och etiketter om ni har det här. Då kan ni följa den vägen som vi väljer att visa här då. Så jag trycker på hantera etiketter. Och då ser det ut så här från början. Det finns två olika typer av etiketter. Märkt etikett och standardetikett. Märkt etikett, där får man bara ha en per domän. Och Googles förslag där är att man ska tänka på file sensitivity, filens känslighetsgrad. Den här märkta etiketten är den enda som man kan använda sen för att skapa regler, data loss prevention-regler inne i regeldelen av adminpanelen. Så den är ju högaktuell då när du pratar om informationssäkerhet och kunna ange känslighetsgrad på ett dokument. Så jag trycker på ny och jag trycker på skapa ny. Och då kommer ett antal alternativ att göra här runt etiketten. Ni ser att jag har en knapp där uppe om behörigheter och publicerat till höger. För att göra det lite enklare här så tänkte jag visa ett färdigt läge från våran UTB-domän i Dals-Ed. Och då ska jag skifta tillbaka. Jag ska stanna min skärmdelning. Jag ska dela rätt fönster igen. Så. Dela. Hoppa tillbaka så jag kan säkerställa att den här blir visad i streamen. Och hoppa tillbaka till själva delen så jag ser vad jag pratar om. Är jag rätt nu, Kim? Jajamensan. Gå Härligt! in och Nu se känner ni över igen mig tydligt. lite från den förra bilden när man kunde redigera etiketten. Och
den röda fältet, eller rosa fältet längst upp, är ju för att det här är en skarp etikett hos oss. Alla som i utb.ac.se skapar ett dokument får upp en liten prompt högst upp att man måste fylla i någonting kring dokumentet för att man ska följa organisationens policies. Och det är för att jag har fyllt i de här sakerna. Jag har följt Googles rekommendationer och kallat det för filens känslighetsgrad. Jag har beskrivit den. Att visa på ett sätt här, vi ökar och skapar bättre medvetenhet hur vi hanterar olika filer. Liten länk till MSBs beskrivning avseende det här med klassificering av dokument. Och den här är ibockad som default också. Kanske du kan förklara varför, Kim, den är bra att ha. Ja, det är ju om användaren försöker att inte använda etiketten eller om den flyttas till en annan plats eller används av någon annan, så är det tänkt att etiketten ska följa med. Ja. Man kan också se ute till höger, innan du scrollar ner på de olika varianterna, så är det en förhandsgranskning av det som personen kan uppleva. Och det är ju en väldigt, väldigt nice feature faktiskt inbyggt. Alla de fina beskrivningstexterna och så som du har skapat där, så syns det när personen ska använda etiketten. Ja. Och på alternativfälten då så har man ju bockat i kräv att användarna väljer ett alternativ. Det är det som gör att det kommer en prompt. Det är alltså inget hårt tvingande krav, men det är en stark uppmaning. I det här fallet så har jag ju valt de här fyra benämningarna och stödtexten är ju tagen från MSBs skrivningar om vad förlust av det här innebär. Alltså den röda, då får den allvarlig negativ påverkan på organisationen. Och det är ju inte bara för att någonting är känsligt, alltså konfidentiellt. Det är ju för att, även som det står här, att det är ju lika viktigt att den här filen som vi skapar, en jätteviktig rutin kanske, att den inte kan påverkas. Eller att den verkligen kan nås av rätt personer. Så informationssäkerhet handlar ju om skydd, riktighet och tillgänglighet. Så här så trimmar vi alltså våra medarbetare till att göra ett aktivt ställningstagande. Och så talar vi om för dem att det är väldigt ovanligt att man har en fil som är grön eller röd. Där får man verkligen tänka till. Men normalfallet är orange eller rosa. Så pratar vi med våra. Så när man då gör det här och man sen i våran domän skapar ett dokument, så händer följande. Efter några sekunder, alternativt när jag gör någonting med dokumentet och klickar in i, så kommer den här prompten upp. Fyll i fälten som saknas för att följa policyerna. I det här fallet så vet jag då att okej, det här ska jag göra. Och det här är en rutin. Och det är inte jättekänsligt om den kan påverkas, men absolut, det är ju inte grönt. Den är normalt känslig. Jag klickar i där, direkt senat uppe till vänster, så kommer den labeln där. Och den etiketten gör att jag sen kan skriva delningsregler eller data loss prevention-regler in i adminpanelen som gör att exempelvis en sån här fil aldrig får delas externt. Eller åt andra hållet, om en användare inte har satt en etikett överhuvudtaget, då kan man inte dela den externt. Det finns lite olika användningsområden för det. Jag gjorde det baklänges här i Lomma, där jag har en regel som känner av om det finns något som liknar ett personnummer. Och då Ja. trycker du på en etikett. Och sen kan man då i nästa steg kolla, oj, finns det etiketter med personnummer, så kan man ju blocka dem och så. Så att jag har i alla fall visat för användaren att här finns det potentiellt ett dokument som du nog inte ska dela utanför. Så en fantastiskt bra grund innan man kliver in och tittar på nästa steg med hur man gör med DLP-regler och VOLT-regler som också kan styras från etiketter, är ju att man skapar den här första. Det är inget farligt
Och är man admin så är det absolut inget farligt, för det är ingenting som är absolut tvingande. Det är bara någonting som ni bygger in lite informationssäkerhet by design, kan man säga, från grunden. Och som du nämnde där i början, denna typen av etikett då som man är, som admin kan lägga till, man kan bara lägga till en typ. Och sen så finns det då olika rubriker på samma etikett. Det är bara den typen som kan användas för den här, för datasäkerhet. Sen kan användare, om man tillåter dem att göra det, skapa egna etiketter. För att de vill Jajamän. bara tagga sina egna dokument. Jag har några idrottslärare hos mig som tagga sina dokument för, på ett sätt, för de har sett att de har nytta av det. För då kan de göra sökningar på etiketter. Annars kan du alltid i Drive söka efter innehåll. Men om man då har väldigt vitt skilda innehåll i sina dokument, men man vill hitta tre sådana, så kan man inte göra en generell sökning, för det finns inga ord i de två tre dokumenten som hör ihop. Men om man sätter samma etikett på dem, då kan man hitta dem. Ja, det är det som du nämnde lite där med sök, men alltså om man, när man skaffar de här etiketterna i den där fantastiska Drive-funktionen för sök, så finns ju plötsligt etiketter. Jättesmidigt. Men nu tänkte jag inte prata med det, mer om det, utan nu tänkte jag lämna över till Kims punkt. Ja, och då tänkte jag prata om en funktion som också då dyker upp när man har en pluslicenser eller standardlicenser som admin, helt från admin-sidan. Och det är Googles egna rekommenderade inställningar. Och då heter tjänsten heter säkerhetsstatus, vilket då på engelska är security health. Och den finns här under säkerhetsmenyn i admin under security center. Och likadant på svenska under säkerhet, säkerhetscenter och säkerhetsstatus. När man klickar på den länken så öppnas en ny flik och så laddas de här rekommenderade inställningarna in. Det tar ganska lång tid, så likt Werner och Werner så har jag förberett den redan. Så här ser den då ut och då är det drygt 30-tal inställningar. Här kan man också gå och flippa om så man ser alla. Där Google har sagt att de här är väldigt viktiga och de bör man se över. Och då är namn och länk, det är otroligt bra. Det är länkat direkt till var den inställningen finns i upplägget. Så om jag har ett policy för kalenderdelning, klickar jag på den så tas jag direkt till den platsen där det sköts. Man har också breadcrumbs, eller vill säga att den visar och berättar. Appar, G Suite, inställningar för kalendern, nu heter det i Workspace, men det är inte helt uppdaterat. Man får också veta, har jag gjort något med den här inställningen? Ja, jag har aktiverat den. Och den berättar om det är för en, ett OU eller tre OU. Och OU är ju det här att man delar in sin struktur för var man har användare i sitt admin-gränssnitt. Det hittar man ju under katalog och användare på det här viset. Så här kan man ju så ha sin struktur och visa var man vill ha delat upp sina användare. Det här är ett OU, en sån här plats. Och när det gäller då inställningarna i säkerhetsstatus så är det så beroende på var man har oftast olika inställningar eller var man har ställt in. Längst bort till höger kan man se samma och se då hur har man kopplat de här. Om jag vill se de här tre organisationerna så kan jag klicka i diagrammet och se var jag har avvikande inställningar för detta. Och då är avvikande betyder i första hand följer jag Googles rekommendation eller har jag en annan inställning. Och längst bort så kan man se en kolumn med en figur som antingen är någon form av fyrkant med en stjärnliknande ikon eller en grön bock. Grön bock betyder du följer rekommendationen. Inte grön bock betyder du följer inte rekommendationen. Och den här sidan, säkerhetsstatus, brukar jag säga så här. Man ska absolut inte kräva att det ska vara gröna bockar överallt. Men om det inte är en grön bock, då ska man ha ett dokumenterat beslut som förklarar varför man inte har en grön bock i det läget. Så när det gäller kalenderdelning kan jag klicka på rekommendationen och får då veta att Google säger man bör begränsa extern kalenderdelning. Och om man gör det så bör man också sätta den till att man avvisar ledig upptagen.
Finns har det vi. utrymme här inne att skriva de förklaringarna? Tyvärr inte, utan det här behöver dokumenteras på annan plats. Och det gäller samtliga inställningar i hela systemet. Det finns ingen möjlighet att dokumentera alla sina inställningar. Till skillnad från när man skapar en grupp till exempel. Om man vill att en grupp ska påverkas av en inställning. Så när man skapar gruppen och döper gruppen så finns det ett beskrivningsfält. Det är jättesmart att skriva i beskrivningsfältet. Den här gruppen är till för och så berättar man vad den är till för. Så här har vi givetvis valt att nej, vi vill att man ska få lov att dela sina kalendrar med mer än bara ledig upptagen till externa användare. Det hade varit katastrof för mig själv till exempel om jag inte kunde se vad jag ska göra från en annan till mitt program. Men syftet är ju superenkelt. Har man ledig upptagen så minskar det risken för dataläckor. Och det betyder också att alla de här inställningarna har också dokumentation som talar om varför ska du följa den här rekommendationen eller inte. Och de är då olika. Så det här är då för rekommendationen kring kalenderdelning och sen är detta en länk till där de skriver vad är en dataläcka för någonting. Så att allting är också dokumenterat utifrån det. Och här kan man gå igenom massor med inställningar. Och några av dem som jag tycker man absolut bör se över är e-postsäkerhet. Och då handlar det om SPF, det vill säga att man talar om att alla mejl som kommer från din domän får bara lov att komma från Google. DKIM innebär att varenda enskilt mejl som skickas ut är också signerat att det faktiskt har kommit ifrån Google. Och DMARC är det sista som talar om för mottagarens e-postserver att om inte SPF eller DKIM uppfylls så ska mejlet slängas. Så det ska aldrig nå mottagaren. Eller om det når mottagaren ska det i alla fall hamna i deras spam. Men i de allra flesta fall så rekommenderar jag reject som är inställningen, det vill säga det går aldrig fram. Ja, det finns ju tre inställningar där. En som är liksom, ja men gör inget och en är sätt i karantän och ett är släng. Och det är väldigt få som vågar sätta på släng. Och jag har gjort det i många år och det känns så gött att veta att det är så mycket skräp. För jag tar fram, jag har rapporter som kommer in på hur mycket mejl som skickas. Och jag ser också att det är 98-99% är korrekta autentiserade mejl ifrån vår skoldomän. När vi kollar på kommundomänen, då kan det vara mycket lägre siffror. För det är så många fler som försöker fejka en kommundomänadress än skoldomänen, för den är oftast en subdomän som folk inte vet om. Medan huvuddomänen är ju på kommunens hemsida och allting, så det syns så mycket mer tydligt. Och varför är det här så viktigt då? De allra flesta phishingförsöken kommer via mail och det krävs bara att en person, fel person, klickar Precis. på fel grej och inte fattar det inom rätt tid. Så kan det kosta miljoner. Så är det och ju högre position den personen har, desto högre risk att andra personer sen internt klickar på det mejl som den personen då som är hackad skickar vidare. För då höjs förtroendet på det mejlet därför att det kommer ju på riktigt ifrån en användare som är då autentiserad. Så det är superviktigt där att se till att alla e-post som går ut ska vara från er. Och är de inte det, då ska de slängas. Det är det Så absolut bästa. att sätta av 4 timmar som admin och ha ett Google-dokument bredvid sig och göra en analys på riktigt avseende vad som är viktigt här är en väldigt viktig lärdom liksom. Definitivt. Det är så värt tiden här att veta att vi har tagit ett beslut på alla de här inställningarna. Så man vet om det här är bra grejer. Fantastiskt. Så det var ju de två grejer som vi hade tänkt visa. Men så tänkte vi också, ibland kan det ju vara något lite speciellt som man kommer på. Ja, men den här grejen också. Så är det ju alltid. Vi har bestämt att det är de här två grejerna vi pratar om. Så ja, men vi kom på, den här måste vi också ha med. Och då har vi lite grädde på moset. Och då tänkte vi checka det. Och det handlar om en sak som man kanske trodde att man hade stängt av för jättelänge sedan.
chatt i dokument. Ja, är det någon som märker något konstigt i det här dokumentet? Ja, upptäckte det av en slump. Här uppe vid Kims pratbubbla där, så låg plötsligt den här, visa chatt. Och nu är vi inne i GEG Swedens domän. Och jag bara, va? Har det kommit en ny funktion, tänkte jag. Och då såg ju Kim, och Kim är ju som han är, så han fattar ju direkt varför det var som det är. Vill man ha chatt inne i ett Google-dokument när man jobbar med elever? Det finns så många andra kommunikationsvägar. De allra flesta jag stött på säger ju verkligen nej. Vad får du för inställning, Kim, när du träffar folk? Ja, det var det. Det var ju en av de grejerna som de allra mest flesta vill ha. Avstänga, så det är så störigt. Barnen gör ingenting annat. Ett distraktionsmoment till liksom. Ja, det är bara det det handlar om. Alltså det är ju inte så att man gör det här för att vara elak mot någon, eller man tycker att nej, men det är klart att man inte ska ha tillgång till en sån funktion, utan det handlar om minska störmoment i klassrummet. Det är det enda syftet. Så att vi kan hålla på med undervisning så långt som det är möjligt. Det här går givetvis att stänga av. Och det gör man i inställningarna för chatt och hangout, som det heter. Hangouts finns ju inte längre, men inställningen som sådan heter fortfarande det. Så under appar, Google Workspace, Google Chat och klassiska hangouts. Historik för chattar heter själva inställningen. Här ser ni att Anders inställning, historiken, är på. Men det är en kryssruta till som är på. Och det är att användaren själv ska få lov att ändra inställningen. Och då har det en sidoeffekt att chatten förblir aktiv. För om man kan stänga av historiken på chatt, då betyder det att man kan använda chatt. För det står så, om man har klickat på chatt-ikonen, så berättar den här chatten sparas inte. Och då får vi en logisk konflikt där. Om inte laddar jag sparas... min sida, Kim. Jag laddar om min sida, så då försvinner det ju. Vi kan se hur fort det går här då. Jajamän, det slog igenom på struts. Och då hade vi sagt faktiskt så att vi har en ytterligare en liten sneaky grej vi ville visa. Och det är så att om en inställning man gör inte slår igenom omedelbart. Den som är admin vet att Google säger alltid det kan ta 24 timmar innan en inställning slår igenom. Det är inte lönt att ringa supporten om det inte har gått 24 timmar. Så är det så att man kan som enskild användare, eller som när man använder testkonton speciellt, gå in och tvinga en uppdatering. Och det gör man på den här enkla sidan som man får skriva för hand då. Det är chrome:// policy. Och när man kommer till den så kan man på den här sidan kan man både se vilka policies som finns, och man kan se hur länge sedan det var policyn uppdaterades senast. Om du gör en omladdning av sidan, så tror jag får en korrekt uppdatering på hur länge sedan det var din policy uppdaterades. Så där, nu fick vi 46 minuter sedan den uppdaterades. Och då finns det en knapp längst upp till vänster som säger läs in policy på nytt. Och då ändras tiden till 0 sekunder. Så nu hade vi lite flax här, för att när Anders ändrade inställningen så slog det igenom på studs. Men annars hade vi kunnat göra denna policyuppdateringen, ladda om sidan, dokumentet då, och så hade chatten varit borta. Helt fantastiskt, Kim. Två punkter under 30 minuter och en grädde på moset. Jajamensan. Det här var jätteroligt att få återuppta det här igen med Kim. Vi har vilat lite. Men nu ska vi försöka och köra det här lite oftare och då begränsas lite till just det här formatet. Två punkter och så lite grädde på moset. Och sen så, och avslutningen här, säger vi, det går ju alltid att bli medlem i GEG Sweden. Och numera är det enklaste sättet att skicka ett mejl till gruppadressen som är geg-sweden@googlegroups.com. Så släpper vi in. Det är också så att det kommer att ske ett byte från tjänsten Currents, där GEG Sweden lever idag, till Google Chat Spaces under 2023.
Och vi återkommer med information när det går live. Vi sitter och väntar på lite adminfunktioner just nu. Så att det får ni besked om så småningom. Tack för att ni tittade. Ha det underbart. Nej.